Hörrni, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Jag är ute och går för att jag är på väg till ett träningspass. Så att jag försöker vara lite diskret, ni vet ju, the drill. Men jag vill bara börja med att hylla er. För att jag har fyllt med så mycket kärlek. För att ni är världens finaste människor. Alltså, förstår ni hur bra ni är? Det är liksom, alltså, så fort man får någon typ oskön kommentar på typ TikTok till exempel. Och jag går in och tittar på personen. Aldrig att den följer mig. Ni, mina följare som faktiskt följer mig, är så fina mot mig. Skriver så gulliga kommentarer, alltså era meddelanden. Jag vill bara ge en shoutout till er. Att ni är alltså seriöst de bästa människorna på jorden. Nej, men jag känner att ni är så otroligt fina. Och jag förstår inte vad jag har gjort för att förtjäna er. För att ni är verkligen så bra människor. Det ska ni ta åt er. För att så här, det är väl allt man vill vara på den här jorden. Ja, väldigt glad att det är väl därför vi hittat till varandra. Ni och jag. Varför jag ens kom in på det här var för att det har kommit in så här lite osköna, inte liksom hat, men bara lite så här osköna kommentarer på TikTok på sistone. Och det är alltid folk som inte, för det första så är det alltid på TikTok och inte på Instagram. Jag förstår inte varför folk på TikTok är så bittra liksom. Och för det andra så förstår jag inte varför man skulle gå in och kommentera. Nu förstår jag att det är så här, det är oftast de inläggen som är liksom mina samarbeten som företaget har betalat för att boosta inlägget. Så att den når ju liksom ut till andra som inte följer mig heller. Och då kan de kommentera och vara alltså så här, bara osköna kommentarer. Och man bara, varför? Det är så konstigt. Jag undrar liksom hur man mår. För det är ju aldrig glada, lyckliga människor som skulle kommentera osköna saker på en person de inte känner. Det är så konstigt, för de skulle aldrig gå fram till, eller det kanske de skulle. Hur liksom bitter är man om man skulle gå fram till någon i verkligheten och bara alltså säga något oskönt liksom. De tycker ju typ att de är lite roliga också. Det är så här, nej, det är så vidrigt. Jag fattar inte vad de får ut av det. När de har skrivit det går de sen hemma och bara fy fan vad liksom, man bara du mår inte bra. För att så här, om man är en lycklig människa så skulle man ju aldrig kommentera osköna saker. Men det är ju liksom, det är ju som sagt aldrig någonting grovt. Och jag brukar ju inte ta åt mig. Men så fick jag också en kommentar som jag fattar att den kanske inte ens menade något illa. Men det var någon som frågade om jag var gravid. Och då svarade jag på den kommentaren och bara nej, det är jag inte. Och typ så här, snälla fråga inte tjejer om de är gravida, för att man vet aldrig vad de går igenom. Och nej, speciellt inte med tanke på att jag liksom har gått ut med att jag fått ett missfall och att vi aktivt försöker. Och då var det någon som svarade, jag tror det var den som svarade på kommentaren och bara men då kanske man inte ska lägga ut hela sitt liv på TikTok. Man bara, alltså bara för att jag lägger ut att jag lagar mat eller att jag väljer att dela med mig om att vi försöker bli gravida, så betyder det ju inte att man ska få den frågan hela tiden. Det var ju gulligt, för då var det ju någon av er som följer mig som svarade på det och bara ja, just för att hon delar med sig så tänker vi ju att hon förmodligen kommer gå ut med det när hon är det och om hon vill det liksom. Nej, alltså folk är så... Jag tänker att vi pratar mer om det sen. Men nu ska vi till mitt favoritställe, eller favoritträningsställe, Burner. Jag har by the way på mig träningskläder från Uniqlo. Så alltså jag har alltid sagt Uniqlo bara för att min gamla kollega sa det när det liksom var nytt i stan, eller vad man ska säga. Hon bara, men nu har jag hört att det heter, visste du det, Moa? Det heter Uniqlo för att det är unique clothing. Va? Ja. Men eller det var en tjej som hade jobbat där som ser man det? Jag tänkte det var naken. Ur kontakten. Men det här, alltså jag älskar den här sporttoppen. Den är liksom en inbyggd BH och man fick verkligen tuttisar liksom. Men de är väldigt, väldigt stretchiga. Så att jag gick ner en storlek i byxan, kan jag bara veta. Nu kör vi lite träning! Passet var så skönt och nu har jag rört mig vidare mot Lash Lift Beauty för lite LPG. Världens lyxigaste dag. Tjogänget. Jag har varit hemma och jobbat i flera timmar. Jag har gjort ett urval inför ett samarbete.
Jag har plöjt undan mail. Vad har vi mer gjort? Ja, vi har skickat fakturor. Vi har skickat in underlag till min revisor. Massa admin som jag tycker är jättekul. Det har varit så nice också, för det har varit så himla mycket så här fotande och att jag står framför kameran. Och jag älskar ju det också. Men ibland blir det ju, du vet, så mycket på sig själv. Man blir så trött på sig själv. Nu ska jag ju dock... Oj, vad just det blev. Nu ska jag dock iväg och fota. Men det var så skönt att bara få sitta med admin ett par timmar. Jag var egentligen taggad på att bara köra en hel admin-dag. Men Moa frågade om inte vi kunde fota, så att jag kände att absolut, vi går iväg och tar en snabb bild. Jag är hemma igen och jag har alltså kramp i armarna för att jag har burit hem ett så roligt paket. Jag har fått en ny bakmaskin för att det sjukaste har hänt. Ni vet ju hur mycket jag älskar att baka. Och jag ska alltså ha samarbete med Ankas rum. Förlåt, men vad är det här för liv? Det är så sjukt! Så att nu är jag så taggad. Jag tänker att jag ska öppna upp den. Jag måste bara sätta mig ner lite och vila mina armar. Och så måste jag svara på lite mejl. Och sen ska vi packa upp den. Men hur fett? Alltså en bakmaskin! Nu jäklar ska hon bli liksom Nara Smith fast bak-edition. Nara gillar ju typ inte att baka så mycket. Ni bara, vem är det ens? Alla kanske inte vet vem det är, eller? Alla vet väl vem hon är. Queen of TikTok, höll jag på att säga. Hörrni, jag sitter och läser lite kommentarer på min förra YouTube-video. Och när jag pratar lite om Achilles, vår älskade hund. Jag tänker att jag får klippa in en bild på honom för att han... Eller nej, vet ni vad? Jag klipper in hans Instagram, så måste ni gå in och titta. För att alltså, det är så mysigt att vi hade en Instagram till honom så att man liksom kan se lite minnen. Han var en riktig karaktär. Och jag insåg ju att jag inte var så tydlig. För att det är ju flera som har skrivit så här: varför drog ni inte ut hans tänder? Gud vad hemskt, ni borde gå till veterinären. Och det gjorde vi såklart. Alltså gud, stackarn. Han var hos veterinären så ofta. Och grejen är att, som jag sa, små hundar får problem med tänderna. Så han var ju hos veterinären och drog ut tänder vid kanske... Alltså, jag minns inte, kanske 3-4 gånger. Men mot slutet, så att han hade ju inte jättemånga tänder kvar. Men mot slutet när han var så gammal, för han blev ju 16 år va? Han var ju väldigt gammal. Då vill ju inte veterinären söva ner en så gammal hund. För att det finns ju risk att de inte vaknar då. Så de var så här, om man inte verkar ha ont och om man äter och allt sånt så vi vill inte söva ner för att dra ut tänderna, så att låt dem vara liksom. Så hemskt, så att alltså, ja, det var ju därför liksom man lät de sista tänderna vara. Och de var som sagt typ, alltså ruttnade mot slutet. Men som sagt, han åt, han verkade ju inte ha ont liksom. Så att det var det som var sjukt. Dock så man märkte ju att förmodligen gör det ju lite ont i tänderna när han tuggar. För att han brukade typ, alltså han brukade nästan äta knapparna hela utan att tugga dem. Men han var sån ihärdig liten hund. Det är ju det som är grejen, att det är svårt att liksom avliva en hund som har så mycket livsenergi liksom, och inte verkar ha ont. Och han blev ju 16 år, så han var en riktig liksom ihärdig liten rackare. Men som sagt, vi avlivade ju honom på slutet där. Det var ju liksom, gick ju väldigt fort mot slutet när vi märkte att han liksom blev sämre. Så åkte vi in med honom till veterinären, och så sa de det att vi kan göra lite tester, och då var de så här, men vi vill inte operera på en gammal hund och bla bla bla. Jag kommer inte ihåg exakt vad de hittade för någonting, men mot slutet där, det var ju typ bara helt plötsligt på 2 dagar så blev det att han liksom blev jättesvag och inte ville äta och allt sånt där. Så då fick jag avliva honom. Så jag ville bara förtydliga det, för att det lät ju som att vi alltså bara sket i hans tänder, stackaren. Nej. Vi var ju hos veterinären och drog ut tänder på honom vid väldigt många tillfällen. Men jag tror att det är vanligt när det kommer till sådana små hundar. Ja. Ackerman alltså. Alltså förlåt, men hur vuxen är man om man tycker, alltså om man får, jag får gåshud över det här. Alltså ser ni den här skapelsen? Nej, alltså det här är det finaste jag har sett.
Och jag blir så orimligt taggad på att baka. Det är valborg. Jag sitter här med lilla kakan som jag har bakat. Alltså, backseat princess. Nej, men jag, Sofia och Jonas sitter i bilen. Jonas sitter i ett litet möte, så jag måste prata lite tyst. Och vi är på väg ut till Islandsland och det ska bli så mysigt. Vi ska bara grilla, förhoppningsvis basta, bada, lite sånt där. Mys. Vi är framme. Så mysigt. Och lilla blankisen. Hej älsklingen. Hej. Nej men, är det någon som är lite glad? Oj, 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 oj. Nu blir det vuxen bricka. Alltså helt plötsligt kom solen fram. Vi har suttit och spelat lite 7:an. Och helt plötsligt kom solen fram. Alltså kolla. Våren är här. Så nu åker utemöblerna fram som riktiga svennar. För att vi ska sitta ute. Vi får se om vi kommer på alla äta ute. Men vi ska grilla. Alltså hur trevlig valborg. Valborg, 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 Valborg. Alltså hur söt får man vara? Lilla Blanka. Issa och Lides lilla tjej. Här ska vi sova för natten. Alltså förstår ni hur trevligt? Men som vi sagt vart vi är. Vi är på Issa och Luddes land. Det ligger i Norrtäljes skärgård, så det är, vad heter det? Svanö. Väldigt fint. Här har vi spenderat midsomrar och helger och allt vad det är. Älskar att crasha folks kompisars landställen. Nu ska det grillas och fråga mig inte vad som sker. Men lövblåsen är framme. Jajamän. Alltså, är det så här man liksom startar igång grillen på bästa sätt? Det är så här riktiga män grillar. Det är så här man gör ute på landet. Exakt, ja. Det är lövblåsen som åker. Det här är skitbra ju. Alltså det här är så somrigt och gott. Nu har vi det bra. Majbrasan är igång. Var försiktig nu. Gud vad mysigt, du har en egen liten majbrasa. Oh, shit. Glad valborg. Här ska Sofia sova i natt. Alltså hur mysigt. Och här ska vi sova. Morgon, lite frulla i Maggis. Och nu är vi redo för bastu. Perfekt bastuväder också. För att det är ingen sol, frisk luft. Jag försöker övertala Sofia att man måste ju bada innan man bastar. Alltså Sofia är ju jag och Sofia kallbadade alltså mitt i stan. Runt jul med 2 stycken på Skeppsholmen, folk som bor i Stockholm vet. På, liksom, med tomteluva för att vi skulle spela in en grej till jobbet. Vi har tagit oss till en liten ö, gått en promenad och nu har vi grillat korv och det är verkligen regnar nu. Men vi som svennarna vi är så kämpar vi på. Vi bara, det är maj och då är man ute och grillar. Lite regn har väl ingen dött av. Nu blir det lite kaffe och kaka. Lite kaka kvar från igår. Erik, du drog 3 gånger. Riktigt, då vet man att det är bra. Den var approved av gästerna. Vi är hemma igen. Alltså herregud, jag var så trött där efter bastubad på morgonen. Alltså toppen grej att göra på morgonen. Och sen gick vi en liten promenad, eller vi åkte liksom till en annan ö, gick en liten promenad, grillade korv, det började regna, vi åkte hem och då åkte vi hem sen till Stockholm. Så det Stockholm, till stan. Allt är jag som liksom kallar allting som är lite utanför stan för liksom utomlands typ. Nej, men jag sov absolut bilfärden. Stackars Sofia som körde hem måste varit så tråkigt, för Jonas slumnade också till lite. Men det är det som är det bästa med att vara passenger princess. Nu tänkte vi göra lite kebab. Och alltså det här är så gott. Det här har jag ju lagat på TikTok några gånger, men jag tänker att ni kan ju få se också. Då gör man liksom fryst kebab, kycklingkebabkött. Eldorados är skitgod, nu hade vi någon annan. Men vi brukar köpa Eldorados, den är verkligen svingod. Vi brukade först köpa schysst käks, men så insåg vi att såna här frysta funkar toppen. Jag tror att jag köpte den här på Lidl. Men vi brukar som sagt köra på Eldorados, den är jättebra. Och sen
så är det bara att hacka grönsaker och köra kebabsås. I början brukade vi också köpa alla dem. Den här vit, röd och het. Och nu är vi så här, vi kör bara den som är lite mixad. För att de hinner typ gå ut. För att man äter ju inte det så ofta. Och de håller inte jättelänge. Från att jag var liksom svintrött till att jag har lite energi nu. Jag är väldigt taggad på den här rätten i alla fall. Det ska bli så gott. För det första, alltså champis är riktigt gott alltså. Och för det andra, jag tror inte att jag har visat er mina nya sugrör. Glassugrör med så här söta små blommor på. Hur cute? Hörrni, det är en ny dag och jag har bara flängt runt. Gjort massa ärenden, gått på promenad, suttit och jobbat. Så att nu ska vi gå iväg och göra pedikyr. Och förlåt, men det här kanske verkligen är too much information. Men mamma, jag kan ju inte det där med gränser. Alltså jag tappade min tånagel efter, alltså på bröllopet så fick jag en blå nagel. För att jag tror att någon dansade eller klev på mig. Och sen har jag liksom haft som ett litet blåmärke som sakta men säkert har växt ut. Och nu liksom, man bara ett halvår senare så har jag tappat tånageln. Men samtidigt så har det liksom växt ut en ny under det här halvåret. Så att nu har jag liksom en halv tånagel. Alltså ni ska väl se, men triggervarning då för folk som inte gillar fötter. Alltså dock, det är ju en tånagel på, men de är ju inte vackra. På det här så gjorde jag ju också en sån här happy feet, eller vad heter det, baby feet. Du vet, sån här mask som man har på fötterna. Och sen efter några dagar så börjar man liksom flagna. Och så blir fötterna som sån här babyhud. Och det gjorde att mitt nagellack alltså frätte. Så att jag vet inte fasen vad det är i den där alltså den masken. För att nagellacket har liksom frätt bort. Och det är inte vanligt nagellack, utan jag har ju gjort så här källack på salong. Eller nu ett sån här gellack, tjockare nagellack på salong. Så att de ser ju inte vackra ut nu. Så nu ska jag iväg. Vilken lång utläggning för att berätta att jag ska på pedikyr. Men, triggervarning, kolla på mina fötter. Alltså, vad är det här? Den är så kort, alltså nageln ska ju liksom gå ut hit. Herregud, förlåt ni som har liksom fotfobi. Och förlåt de som har typ fotfetisch, det där. Men vi ska i alla fall gå iväg och göra pedikyr och jag är så taggad. Jag gick förbi innan och bara, kan ni liksom bygga på en tånagel? Alltså kan ni lägga på en liten tipp på min? Så att vi ska se vad de kan göra. Jag går ju till ett ställe, alltså när jag har gjort pedikyr innan så har jag gått till ett ställe som ligger nära mig. Som, alltså så här, man bara, jag kan ju typ inte rekommendera, det enda är att det är bra pris där. Men det är sjukt, alltså det är inte så himla bra service och, men det blir bra resultat och är bra pris. Så att, ja, det har bara blivit att jag går dit för att det är smidigt och ligger nära. Men hörni, nu måste jag springa. När hyven är framme så kittlas det så mycket. Nu sätter vi på en liten tipp på nageln. Det ser så äckligt ut innan man har klippt ner den. Okej, jag har gjort pedikyr. Jag var hemma och bara snabbt hämtade Dramaten för att jag skulle hämta en massa paket. Och alltså, det här är ett måste. Jag skulle hämta Jonas proteinpulver och sånt också. Och det var liksom 2 stycken sån här big pack. Så att jag bara, då blir det Dramaten. Hur ska vi få med annars? Och det var jäkligt tur. För att den blev alltså fullproppad med proteinpulver. Nyduschad, tacokväll, frädarna. Nu vet ni, nu lever jag. Mums. Det blir kycklingtacos idag. Vi hade alltså lite kebabkyckling kvar. Och så har vi blandat det med vanlig kyckling. Jättegott blev det. Och sen, alltså sån här cheddar dip är ju tips. Riktigt gott. Recommendation from Sauce Queen. Tjena hörni. Jag sitter och sminkar mig, det är söndag och jag ska ta med min systerdotter Juni som ni har fått träffa på Aladdin. Och det är så gulligt för att Johanna och Alex sitter och snappar på att de hela morgonen har hon målat teckningar. Alltså hon sprang in och väckte Alex och Johanna i morse
med teckningar på Aladdin och var så här: jag ska på Aladdin idag! Och sen så har hon nu också gått in och, för att jag köpte julklapp till henne, en jasmin liksom utklädningsoutfit. Så nu har hon satt på sig den och bara, jag ska ha den här på mig. Och Johanna bara, ska vi sätta på oss liksom något lite finare när man ska på musikal? Och det kommer ju bli lite kallt med liksom magtröja, för att den jasmin outfiten har ju liksom magtröja, ni vet. Hon är så taggad och det är så gulligt. Så att det ska bli så mysigt. Det får ni givetvis hänga med på. Nu är vi på väg. Alltså det ska bli så mysigt. Hörrni, by the way, jag tog ett graviditetstest i söndags. Och det var ju såklart negativt. Man bara, annars hade ni fått höra annat. Eller jag hade sett gladare ut. Men det är så sjukt för att jag har ju liksom inte tagit några test. För att det känns så onödigt att ta om inte mensen är sen. Och sen har ju mensen bara kommit varje månad. Men förra helgen då så blev den sen sen. Så blev den typ tre dagar, eller vad det blir, 2 dagar sen. Och då var jag så här, oh my god, men jag hade liksom inga symptom. Men jag var så här, fan, det är konstigt att den fortfarande inte har kommit. För att den brukar alltid komma typ på dagen. Jag har dock oregelbunden cykel. Det är bara att de senaste månaderna har den alltid kommit på dagen. Eller någon dag innan. Så att nu fick jag ju upp förhoppningar. Så jag springer och köper kraft. Tar det. Och jag kände ju så här, det kommer ju vara negativt i och med att jag har verkligen inte inga symptom. Och ja, och mycket riktigt så var det ju det. Och det är verkligen anledningen till varför man inte ska ta några test. Man ska fan vänta ut tills mensen är minst, alltså, eller vad heter det? Nej, bara vänta in, för sen kom ju mensen på den kvällen. Så jag bara, vad fan, kunde jag inte bara vänta lite till? Ja hörni, nu ska jag hämta systerdottern här. Åh gud vad gullig. Är det någon som är taggad? Oj vad fin du är! Åh, ska vi på Aladdin? Ja! Jag får se på frisyren. Åh herregud! Ska du snurra? Det här är fast min frisyr. Ja, men snurra runt så får jag se. Wow! Och vem har du fått klänningen och jackan av? Och koftan! Wow, du har hela outfiten från mig. Åh, vad du gullig älskling! Är du taggad? Jättetaggad. Åh, vad bra! Då kommer bussen. Och vi hann. Här, håll min hand. Jag kan hålla ett snutte. Okej, du vill hålla ett snutte. Alltså, stora tjejen. Vet du, jag har varit på Gröna Lund. Ja, jag vet. Vi var ju där tillsammans förra helgen. Ja. Det blir lite korv på 7-Eleven innan Aladdin. Får se korven. Oj, oj, oj. Gotti. Korv nummer 2, men utan bröd. För Juni vill inte ha något bröd, eller hur? Tyckte du bara om korven? Den är godast. Den är godast. Och lite ketchup. Ja. Vet du, när jag och din mamma var små så åt... Din mamma gillade ingen ketchup när hon var liten. Så när vi åt korv när vi var små, som du och Alba, Ja. då brukade jag äta jättemycket ketchup så att jag fick utslag i ansiktet för jag åt så mycket ketchup. Ja. Och din mamma åt ingen ketchup alls. Bara korv utan någonting på. Tråkigt va? Jag gillar som dig med ketchup på. Coola tjejerna. Åh, vad kul det var! Åh nej! Åh nej! Håll i mig. Du måste hålla i mig! Jag håller i dig. Okej Jenny, först vill jag höra vad du tyckte om Aladdin. 100 bra. 100 bra! Det var riktigt bra poäng. Alltså toppen. Hej då cirkustältet. Hej då cirkustälten! Hej då vloggen! Hej då vloggen.